Så kära vänner, varmt och hjärtligt välkomna till Vänersborgs museum och den här föreläsningen om vår stads historia. Vänersborg som firar 375 år i år. Och det är något som vi har firat, som ni säkert vet, på många olika sätt. Började redan i februari med storstilat födelsedagskalas ute på idrottscentrum, och sen har vi förgyllt Aquablå och kulturveckorna och mycket annat. Härligt att se återigen en helt till sista plats fylld sal här. För det är klart att lokalhistoria, det engagerar, och det ska jag vilja säga många gånger, den viktigaste historien, den som allting startar med egentligen. Idag klockan 4:30 på morgon så föddes lille Eivind på sjukhuset Näl här på BB-avdelningen. Han är inte ens ett dygn gammal än. Några år här när han växer upp så kan jag lova att han kommer att träffa några människor här i Vänersborg som är dryga 90 år, som är födda på 1920-talet. De där personerna som Eivind kommer att träffa, när de var barn och var små som han är, så kunde de mycket väl ha suttit i knät med hemma hos Kristina Johansdotter nere på Gasverksgatan. Kristina Johansdotter som var född 1830 och levde tills hon var 98 år 1928. Och när Kristina i sin tur, när hon var barn, så kanske hon stannade och neg på gatan någon gång här åt den gamla demoiselle Anna-Lena Sölscher. Anna-Lena Sölscher som dör 1839, hon är då 100 år gammal. Hon är alltså född 1739. Och när hon var som Eivind är idag, ung och liten och alldeles nyfödd, ja, då kunde hon teoretiskt ha suttit i knät hos den gamle bonden Anders Månsson från Almås. Anders Månsson som var född 1640. Från nu levande vänersborgare så är det bara tre handslag tillbaka till den tid när jag ska börja den här berättelsen, alltså vår stads grundande. Varför Vänersborg kommer till? Ja, vi har ju en föregångare, en stad, en liten köpstad som heter Brätte, ungefär 4-5 kilometer söder om nuvarande stadskärnan, nere vid Vassbottensjöns södra ände. Vassbotten som då var en vik av sjön Vänern. Och orsaken till att det växer fram en stad här och som sedan leder till Vänersborg, det är ju helt och hållet på grund av dåtidens kommunikationer. Det är ganska långt fram i tid. Så var ju så att vattenvägarna, med undantag möjligen också för vintervägar på snö och sånt, så var vattenvägar det som förband människor. Skulle man transportera större varutransporter och annat varugods, så var det på sjöar och på åar och älvar eller på havet naturligtvis. Och här bodde vi ju, våra förfäder, nere vid Vänerns sydspets. Och varutransporterna kom från Vänern upp i norr. Och så stannar fartygen här nere vid Vassbottenvikens södra ända. Och det är varorna som kommer, det är framförallt stångjärn uppifrån bruken, uppe i Bergslagen, som ska på export ut i Europa och vara med och bygga den svenska stormakten. Men det är också olika typer av timmer, skogsprodukter. Och när man kommer ner till den stora sjön Vänerns södra ända, då får man ju lasta av alla fartygen. Lasta av dem till hästtransporter som drar dem förbi fallen vid Ronnum. Och förbi fallen vid Trollhättan tills älven blir farbar igen för fartyg som så småningom för varorna ut till Göteborg eller vid kusten och så vidare ut i Europa. Transporterna upp av älven, det var inte lika omfattande, inte lika viktiga, men det var keramik, det var saltad sill, det var kryddor, det var kläder, det var annat. Och båtarna som transporterade, ja, det var Vänerskuterna, bojorterna som gick ifrån norra Vänern och la till nere vid det som skulle bli Brätte så småningom. Och de som tog emot där nere, de som skulle släpa varorna, det var hästarna, det var edsmärrarna. De där som ända upp till totalt 900 samtidigt kunde dagligen trafikera den så kallade edsvägen som gick mellan Vassbottenviken och ner till Åkerström nedanför Trollhättan. Här ser vi från Linnés Västgötaresa 1740-talet en bild på en sån här edsmär med sin kärra. Men kärra, ja, det var de kanske märrarna som det var väl förunnat. De flesta fick släpade på släpor, alltså en sorts slädar med medar som man drog året om på den här leriga vägen. Ett eländigt slit var det.
edsmärren mer än delvis ett eländigt kreatur, skriver Carl von Linné när han ser de här hästarna. Det kan man förstå också kanske med allt det slit de hade. Med så mycket trafik nere vid Brätte, båtar som kommer in, bojorter som lastar upp, brygger som byggs, de ligger i kö ute i Vassbottenviken för att få lasta av sitt gods. Och alla edsmärrar, edsbönder som man sa, som ledde de här märrarna som forkarar, alla de människor som rör sig där, det gör att det naturligtvis så småningom blir någon form av bebyggelse där. Det blir lagerhus, det blir ett värdshus där man kan ta in och övernatta, få sig öl, få sig lite mat. Och så småningom börjar människor och slå sig ner och bosätta sig nere vid Vassbottenviken. Och platsen kallas då inte annat än Vassända. Dels är det ju namnet på hela socknen Vassända som säkert många känner till. Men det är också platsen just där nere vid Vassbotten. Vassända, vattnets ända, där det stora vattnet Vänern tar slut. För det är det gör där nere. På runt 1580 ungefär, 1580-talets början, så har ju det första brevet som folk som lever här nere vid Vassända har skrivit. Platsen har då börjat kallas för Brätte. Det har blivit en mer fast bebyggelse här nere. Tidigare var bebyggelsen naturligtvis ganska spridd. Människor samlades här någon gång per år, framförallt vid morsmässan i september. Det var en frimarknad som man sa då. Det var så att man fick bara handla i städerna förr. Man skulle ju betala skatt för det man handlade. Det skulle man göra vid stadsporten. Men på några ställen där det var långt till en köpstad så kunde man ha frimarknader och var det tillåtet för handelsmän från städer runt omkring att komma och byta varor med lokalbefolkningen, landsbygdsbefolkningen som var runt omkring här. Så det fanns en handel på platsen. Men runt 1580 så är det en hyfsat fast bebyggelse. Och då har vi ett brev ifrån Brätteborna som skriver till regeringen att de har nämligen blivit tvingade att ta hand om ett antal ryska krigsfångar. Och det kan man väl tänka sig att krigsfångar kanske skulle vara bra att ha, för att de kunde väl arbeta för enkla föda och uppehälle, tänkte man. Men det här var inte vilka krigsfångar som helst. Det var ryska officerare, ryska adelsmän. Och enligt de fredslut som var så skulle de underhållas ganska vidlyftigt. Det var en börda för borna där nere vid Brätte. Och då skriver de till regeringen att det här att ta hand om ryska krigsfångar, det ska bara gälla svenska städer, svenska köpstäder. Och vi är ju bara några fattiga folk som bor på en bergsklippa vid Vänern. Man är alltså ingen köpstad, man är bara en samling hus, samling gårdar som finns där nere runt bryggorna någonstans. Kanske ett 40-tal personer som är bofasta. Om det nu var ett svar på det här brevet eller inte, så såg i alla fall kungen Johan den tredje till att Brätte blev en köpstad. Och det gjorde han inom väldigt kort tid efter det brevet kom upp. För på en riksdag sen 1587-88, då står Brätte uppräknat bland Vänersborgs köpstäder. Vi har inget privilegiebrev från Brätte, men vi brukar säga någon gång runt 1585 så grundas det en stad här nere. Lite senare så får man ett stadssigill, och det är det som vi ser här bakom. Det är två berg och så är det en ström som rinner däremellan. Det kanske är, ska symbolisera Vassbottenviken, Vänern, eller kan det symbolisera det här vattenfallet som rinner vid Brätte, som vi kan se nu när det är gott med vatten i bygderna. Det forsar bra, där hade Brätteborna sin kvarn. Brätte växer. Det växer ju oplanerat. Det växer som man får en stadsbild som kanske ser ut som ett bohusläns fiskeläge, alltså ett myller utav hus, små trånga krokiga gränder, stensatta med små kullerstenar. Och det är egentligen som en samling bondgårdar. Man har ju kreatur i stan och laggårdar och fähus och annat. Och det är en stad som växer liksom eftersom folk flyttar in. Och den stora inflyttningen, den sker i samband med en katastrof för Sverige. Den sker efter 1613. Kalmarkriget bryter ut. Det är en dansk reaktion på den svenska stormakten som håller på att växa sig stark. Ärkefienden Danmark gör ett anfall. Och det slutar med att man täpper till Älvsborg här nere. Sveriges enda utlopp mot Västerhavet. Bohuslän, det var ju norskt. Och Norge var under dansk överhöghet på den här tiden. Och Halland, ja, det var ju gammalt danskt landskap. Så bara vid Älvsborg där Göta älv går ut, det var Sveriges enda utlopp. Och i samband med Kalmarkriget så täpper man till där. Gamle stan, det som är Nya Lödöse som det hette, det bränns och ockuperas av danskarna. Många av då Nya Lödöseborna, de söker sig upp längs älven och till Brätte. Det är en stad som de har haft mycket handelsförbindelse med. De har kontakter här, de har släktingar här.
Så i mer eller mindre ett slag så nästan Brättes befolkning fördubblas från 250 personer någonting till 450 personer. Och det är ju en ganska kraftig ökning för den här lilla staden. En stad som egentligen var i normalstorlek på den tiden. Köpstäderna var inte större, det var en medelstor svensk stad blev det. Och när de här köpmännen flyttar upp ner från Nya Lödöse, ja det blir ett fantastiskt tillskott för Brätte. Vi får ett gott ekonomiskt tillskott, vi får välbeställda borgare, vi får hantverkare, handlare och annat som kommer upp till Brätte. Så att när det egentligen är en nedgång för Sverige, när vi har det tufft och har Älvsborg tilltäppt, ja då är det gyllene år för Brätte på 1610-talet. Men säg den lycka som varar så det är väldigt länge. Det är så man lyckas ju betala tillbaka en lösen. Det kallas ju för Älvsborgs andra lösen. Danskarna hade satt en lösensumma på 1 miljon riksdaler för att Sverige skulle kunna få köpa tillbaka lösa Älvsborg. Någonting man trodde att man aldrig skulle klara. Men så det gjorde man mot all förmodan. Och så läggs grunden till det som ska bli Göteborg. Och det kommer att bli en stor konkurrent för Brätteborna. Visserligen så ger kungen Gustav II Adolf lite extra privilegier till Brätte då runt 1618-19. Man får det här sigillet, det kanske inte säger så mycket, men man får utökade jordar och lite andra fördelar. Men många flyttar tillbaks ner till Göteborg. Man säger sig här i Brätte vara inte annat än göteborgarnas trälar, känner man. Göteborgarna vill konkurrera med sjöfarten, med Brättes näringar. Och det är klart, det är så en storstad som växer fram. Det kan ju naturligtvis ta kraften från Brätte. Och så börjar man då diskutera med kronan, med staten. Tänk om man kunde få flytta staden någon annanstans. Av två anledningar, eller fler än så egentligen. Dels en bättre plats där vi kan växa. Nere vid Brätte, ni som har varit där, ni vet det är berget, det är trångt. Och man var också intäppt runt om med privata gårdar som låg, så man kunde inte expandera staden riktigt. Sen var det också så att det började bli lite svårt att anlägga bryggen i Vassbottenviken. Det grundades upp, det var svårt att få fartygen nära, lastning, lossning gick trögt där nere. Och sen det allra, allra viktigaste, man kunde inte bygga något försvar. Det enda man hade runt Brätte, det var försvar mot illegal handel, en liten tullstaket som gick runt om stan. Men när danska styrkor kom då i samband med Kalmarkriget och drog in, så var ju ett staket inte mycket som kunde hindra dem. Så 1613 så var faktiskt Brätte ockuperat under en tid av danskarna. Och ja, man ville ha en plats som var lätt att försvara, och det var det allra viktigaste. Och det var också det som kunde få kronan, alltså regeringen i Stockholm, att agera. För man ville ju inte naturligtvis bara försvara staden. Det här var ju ett försvar mot hela Västsverige, mot rika Västergötland. Bygger man en starkt befäst Göteborg nere vid Göta älvs utlopp, så måste man ha en stark befästning också uppe i norr där älven startar vid Vänern för att skydda Västergötland. 1639 i april så sker det kanske viktigaste enskilda besöket någonsin i vår stads och Brättes historia. Då kommer en av Europas mäktigaste män ner till Brätte med sitt följe. Det är Axel Oxenstierna, rikskanslern och den starke mannen i drottning Kristinas förmyndarregering. Gustav II Adolf är ju död, Kristina är minderårig, och det är Axel Oxenstierna som styr, han som så småningom bygger upp mycket av det moderna Sverige. Han kommer dit ner av olika anledningar, inte för att besöka Brätte egentligen. Det är pest i Stockholm, det är tråkigt att vara där när det är pest. Och sen är det lite oroligheter i Västergötland som han ska försöka reda ut. Men så hamnar han i Brätte, och det är klart att då, som det heter nu idag, då lobbar Brätteborna för sin sak att få bygga en stad i närheten på ett bättre ställe. Och då tas Axel Oxenstierna, trots att han är febersjuk, så tas han på häst upp till en gård som heter Huvudnäs. En gård som ägs av en adelsfamilj. Kristina Bjelke heter hon som äger den, en änka från en av 30-åriga krigets krigsherrar. Och så rider Axel Oxenstierna omkring här där vi sitter idag, och så får han se den här platsen, ganska plan, ingen annan bebyggelse finns det här, och så till stora delar omflutande av vatten. Det här är idealiskt, man kan anlägga en stad med en helt ny stadsplan, och den går att bygga ett försvar omkring. Han kommer ner till Göteborg, och därifrån skriver han ett brev till regeringen i Stockholm. Han är svårt febersjuk, det ena han är här också, men det hindrar honom inte att entusiasmeras av det här. När han skriver att om man kan bygga en stad på Huvudnäs, ja då kommer inte dess lika att finnas vid Vänern. Man har försökt göra detta förr, fler gånger att lösa in Huvudnäs och så vidare, men det har alltid stupat. Men när Axel Oxenstierna drar i trådarna så löser sig detta.
Kristina Bjelke, hon får andra jordar i Mälardalen i utbyte mot Huvudnäs som då blir inlöst av kronan. Och den 1 februari 1644 så får Vänersborg sina stadsprivilegier utav förmyndarregeringen. Sen förnyas de ett par år senare av drottning Kristina när hon är då myndig drottning. Men då väljer man, då får man det här fartyget Bojorten i stadsvapnet. Kristinehamn har väl samma stadsvapen tror jag, Bojorten, lite annat utformat bara. Och det är klart att det var ju den ena delen, det kunde lika gärna varit Edsmären egentligen som hade varit stadsvapen, för den var lika viktig som båtarna. Men heraldiskt sett så var nog en båt bättre än en häst, kunde jag tänka mig. Och vad hade man tänkt sig då för stad här? Innan själva stadsprivilegierna kom, jo, så här skulle den ju se ut. Det här skulle bli Vänersborg. Olof Hansson Örnehuvud hette han. Fortifikationsofficer, en av de främsta i Sverige under 1600-talets första hälft. Hade ritat många befästningar runt omkring. Och han hade nog säkert varit här i trakterna som barn, för hans föräldrar kom just ifrån Nya Löde, så han var välkänd i trakterna här. Han fick i uppdrag av regeringen att rita en befäst stad som skulle ligga på Huvudnäs. Och det var det här han ritade upp. Det skiljer sig så mycket det bara kan göra från Brätten. Först och främst stadsplanen. Det är en rutnätsplan, raka gator med fyrkantiga kvarter. Det är någonting som man började bygga redan under antiken, men som har blivit populärt igen under renässansen. Det tar han upp. Raka, tydliga gator. Alltså staden ritas upp på ritbordet, inte slumpmässigt som det skedde vid Brätte, när man flyttade in och byggde mer eller mindre efter behag. Och sedan, omgivet av kraftiga befästningar och bastioner, en bred vallgrav, stensatta murar, skyttevärn och annat, ungefär som den stensatta vallgraven som går runt Göteborg. Det här var Olof Hansson Örnehuvuds plan. En kyrka naturligtvis mitt i stan, ett öppet torg här framme, och här nere över Huvudnäs sund, det som är gamla hamnkanalen, där skulle det gå en bro över mot Dalsland. Det var stolta tankar 1641 när den här planen gjordes. Det var så här det blev ungefär. På grund av kanske en ekonomi som inte kunde bära de där riktigt stolta planerna som Olof Hansson hade dragit upp. Men det blev ändå lite åt hans håll. Vi får rutnätsplanen och den har vi kvar än idag. Vi har samma raka gator, de fyrkantiga kvarteren. De har ändrat sig lite i bredd och utsträckning, men i alla fall, de är här. Rutnätsplanen, Brätteborna fick sina tomtnummer innan, visste precis var de skulle slå ner sina bopålar när de flyttade över. Och det byggdes en befästning runt staden. Men det var inte en befästning som var lika imponerande som Olof Hansson Örnehuvud hade tänkt. Man gräver en cirka 6 meter bred vallgrav. Av jorden som blir så bygger man upp en jordvall runt om staden. Och så placerar man där en palissad, ett värn med resta, västa, kraftiga stockar som går runt om staden. Det blir inga stenmurar och vallar, utan det blir jordvall, vallgrav och så den här palissaden som går runt. Och sedan en lite än starkare befäst plats. Vänersborgs skans här nere, det är där som gamla fängelset ligger och där järnvägsbacken skär ner och så bort mot den herrgårdsliknande byggnaden Edsgatan 2, där låg själva skansen. Den var kraftigare befäst. Det hade man hämtat kanoner ifrån Läckö slott som var riktade ner mot söder där dansken skulle komma ifrån. Där hade man bodar med proviant, ammunition och annan typ av utrustning för den garnison som fanns i stan. Det placerades alltså soldater i stan som skulle vara till skydd för Vänersborg och egentligen för Västergötland. 1644, så 1 februari, så får vi stadsprivilegierna. Redan vid sommartid så får vi besök av den här mannen, Hannibal Sehstedt. Härförare av dansk-norska styrkor som kommer hit mot Västsverige. Det är ju så att vi har väl orsakat det här lite grann själva. Det har ju skett ett svenskt anfall på Danmark, ett anfall som leddes av en person härifrån trakterna. Det leddes utav Lennart Torstensson, barnfödd ute på Forstena i Västra Tunhem. Danskarna svarar med ett anfall på Sverige och Vänersborg anfalls då vid midsommartid 1644. Och stan intas mycket enkelt. Det skjuts bara några skott. Kommandanten här på förskansningen då, för Vänersborgs garnison, Johan Haraldsson, han ger upp stan. Det är fullständigt chock för regeringen i Stockholm. Stormakten Sverige har förlorat en stad på gammalt svenskt territorium och nästan utan att göra något motstånd överhuvudtaget. Johan Haraldsson, han avsätts och ställs inför rätta och så ersätts han av en ny kommandant i Vänersborg. En kommandant som heter Per Larsson Stultenhielm. För nu gäller det att
ingjuta förtroende i de här nya Vänersborgarna. För man har ju knappt kommit hit, satt upp sina hus förrän staden blir bränd, husen blir nedbrända, varulager, tillhörigheter, allting plundrat och bränt. Det var inte mycket man hann få med sig. Man flyr till andra köpstäder i Västergötland. Och vad ska jag locka folk tillbaka hit? Men kom och bygg här igen, ska ni få se. Det är bara några kilometer till danska gränsen, men vi ska nog klara detta en gång till. Och det är folk inte så lätt övertygade om att det går. Man får då hit Per Larsson Stultenhielm, en erfaren krigare som har varit med ner i 30-åriga kriget. Han är ganska handfast i sitt ledarskap och han blir ju adlad Stultenhielm, och som en del här i Vänersborg fortfarande ättlingar till honom. Han blir alltså adlad efter sin benprotes Stultenhielm. Han gick på en benstylta då, va? Och så här har ni också hans benprotes i själva vapnet som är här, och så har ni några kanonskott bredvid här, eller muskötskott, för det var det som hade skjutit av benet på honom. Så det var lite ironiskt, det var den enda i Sverige, tror jag, jag vet, som är adlad efter sin protes, men att det var insatsen han hade gjort för Sverige. Under hans tid så byggs ju försvaret upp igen, men det blir den här, det är vallgraven, det är palisaderna och det är den här förskansningen vid Skansen som förstärks. Och han, tack vare att han klagar så mycket på den brist som finns här i försvaret, så vet vi en hel del om hur det var, eller i alla fall hur Per Larsson ville beskriva det för Stockholm. Hur stora brister, han krävde mer resurser, han krävde mer resurser för att bygga upp de här palisaderna, så de är så ruttna så borgarnas svin bökar sig igenom dem. Hur lätt ska då inte fiender kunna tränga sig där igenom? När Karl den 10 Gustav är på besök, då tvingas han skjuta salut så mycket så han skjuter slut på all krutet, så han vill ha mer krut ifall fienden kommer. Och det är ständigt begäran om ytterligare resurser, det kan man förstå. Han satt här i periferin, hade danskarna bara några kilometer bort vid Bohusgränsen, så han kände sig utsatt. Och sen var det alltid spänningar mellan honom och det civila styret i stan, alltså borgmästaren. Det var nog väldigt bra att ha en garnison i stan om fienden kom. Men däremellan var det ganska jobbigt att ha soldater, några hundra i stan. Det var många som störde sig på det. Ibland var det än fler när det var soldater på genommarsch, och då skulle de huseras in i stan. Så det var en konflikt mellan det militära och civila styret. På 1660-talet så avlider Per Larsson Stultenhielm, och han får ju faktiskt se att Vänersborg inte längre är en gränsort. 1658, freden i Roskilde, det totala nederlaget för Danmark. Man förlorar Bohuslän, man förlorar Halland och skånska landskapen. Och efter detta är ju inte Vänersborg en omedelbar gränsort längre. Men några år efter Per Larssons död, ja, det är inte så att danskarna ger sig med att ha förlorat de här, kanske sina allra rikaste och värdefullaste landskap. Utan man samlar sig mot ett försök att återta detta och kanske återta ännu mer. Framförallt är det de skånska landskapen som lockar naturligtvis. Vintern här, hösten, vintern 1675-76, så nu ungefär under ett halvår, så styrs den svenska stormakten ifrån Vänersborg. Den unge kungen Karl den 11 har sitt huvudkvarter här i Vänersborg. Han låter bygga upp några hus för sitt hov och sitt folk, där som ungefär gamla skattemyndigheten Laggrenska huset ligger på Residensgatan vid den tomten. Därifrån styr stormakten. Det firar Karl den 11 sin 20-årsdag i mycket lugna former. Och orsaken att han är här, det är för att se över det västsvenska försvaret, vilket man befarar inte är det bästa, för att man förstår att ett danskt anfall i antågande. Kungen lämnar på nyåret 1676 Vänersborg, och sen återigen vid midsommartid så står danskarna utanför Vänersborg. Det är under ledning av Ulrich Fredrik Gyldenløve, en utomäktenskaplig son till danske kungen, som då leder den här som kommer via Norge ner via Bohuslän, Strömstad, Uddevalla och tar sikte på Vänersborg. Och med några tusen man, det är väldigt svårt att uppskatta hur många de var. Det sägs att de var 10 000, 8 000, så många var de kanske inte. Men de var mångdubbelt fler än de styrkor som försvarade Vänersborg i alla fall. Kanske en 800 man fanns där totalt. De här styrkorna drar från Uddevalla mot Vänersborg, och sen står de här söder om staden och sätter upp sitt artilleri ungefär nere vid, här en dansk karta som återkommer till sen. Ja, Vänersborg ligger här uppe, och sen sätter danskarna upp sitt artilleri ungefär där bakom Quality Hotel uppe vid höjderna bakom där. Och det sker en strid, inte ett av den svenska militärhistoriens största slag, men ändå slaget vid Gropbron,
som varar flera timmar och kostar ganska många personer livet också. Och det är det danskarna försöker ta sig över Gropbron, svenskarna försöker elda upp bron, bränna den som inte ska ta sig över, för Karls grav som ligger där är ju som en naturlig vallgrav. Men det är kraftig artilleribeskjutning uppifrån höjderna. Och en av danskarna skriver det att när de avlossar sina kanoner så blir det så brett led i de svenska styrkorna att man ledigt kan köra en postdiligens däremellan. Så det är ett blodigt slag, fruktansvärda scener som utspelas midsommar 1676 runt Gropbron. Danskarna tar sig över, elden släcks, de svenska styrkorna flyr, de allra flesta ner mot Göta älv, tar sig över vid Ronnum, bränner bron där och sitter i säkerhet på västgötasidan. Och kvar ligger Vänersborg alldeles ensamt. Vänersborgarna eller soldaterna har försökt att bränna staden. Den brända jordens taktik, ni vet, brände så har de ingenstans att bo. Vi bränner upp alla förråd och allting sånt. För det allra svåraste med en stor armé på mars, det var ju att få dem att överleva, få dem att äta, hitta mat någonstans. Men husen var så, och gatorna var så breda i Vänersborg, husen låg så stort isär, skriver danskarna sen, så att när danskarna kommer in mot Vänersborg så är det med lätthet de kan släcka elden. De släcker elden som Vänersborgarna själva har tänt. Och så har några soldater förskansat sig där uppe i den här skansen, där sitter de. Medan Vänersborgarna har flytt ut i sjön på båtar upp på Hallehundenberg och gömt sig på olika håll. Och soldaterna i skansen, och de är ju ganska utelämnade. Efter lite förhandlingar så ger de upp, tågar ut. Och sen blir Vänersborg ett högkvarter för danskarna under några månader fram till september innan de ger sig av härifrån. Och när de ger sig av härifrån då säger de att ja, men då hjälpte vi Vänersborgarna att göra det som de ville, så vi brände stan åt dem. Så det var slätt som stugugolvet här, berättar en av de första svenskarna som kommer hit efter det att danskarna har lämnat. Man river ner alla försvarsanläggningar, alla hus bränns förutom kyrkan. Och klassiskt då tar man ju med sig kyrkklockan ner som finns kvar i Köpenhamn idag. Och det här var ju ingen stor marsch med en armé på flera tusen man att inta Vänersborg. Det var ju ganska enkelt. Men danskarna passar ju på att göra en propagandasak av detta utan motstycke. Dels naturligtvis så är det tacksägelsegudstjänster i alla danska och norska kyrkor. Man ringer i kyrkklockorna och har gudstjänster och firar den storslagna segern, krossandet av Vänersborg. Man skjuter salut i alla militärfartyg som man har och så sprider man det här flygbladet. Det finns i två exemplar. Det här är lyxvarianten med lite extra utsmyckningar. Det finns ett enklare variant också. Det här flygbladet sprids i tusentals exemplar för att visa hur danska styrkorna tågar in och tar den starkt befästa staden Vänersborg på svenskt territorium. Den svenska oövervinnliga stormakten har förlorat en av sina egna städer. Och inte nog med det, man slår en silvermedalj över det också. Med Vänersborgs stadsplan och framför allt de här oerhört starka befästningarna runt omkring som inte var så starka, men det ville man ju naturligtvis låtsas som. Hic transit in via virtus, någonting sånt där. Denna makten passerar det ogenomträngliga, alltså danska styrkorna passerar det närmast ogenomträngliga försvaret som Vänersborg hade, fast det var träpalisader och en övergiven stad man gick in i. Efter det här så kommer Vänersborg aldrig mer att bli en befäst stad. Man rev ner de här befästningarna, alltså vallgravarna fanns kvar i stan ända in på 1900-talet. Som små dammar här och var så låg vallgraven kvar faktiskt, och den nyttjades framförallt av barn som åkte skridskor där, för det var där som det frös tidigast innan Vänern frös. Så det finns faktiskt fotografier på rester av vallgraven, så länge lever den kvar. Och det var faktiskt först in på 1900-talet som stan egentligen växer på allvar utanför vallgravens gränser. Men aldrig mer att den får tjäna som försvar. Nu kommer vi in i Vänersborgs nästa epok. Centralorten, den administrativa centralorten. Det är det som kommer att bli Vänersborgs nästa stora gren. Förutom naturligtvis sjöfarten som alltid är viktig. Det fortsätter med transporter av stångjärn från Bergslagen, edsvägstrafik och så vidare. Men man blir nu också en administrativ centralort. När man blir, några år efter Gyldenlövefejden här, så blir man länsstad i Älvsborgs län. Och det är först på 1690-talet som vi får ett residens som landshövdingen kan flytta hit. Och det ser då ut så här, den första residensbyggnaden. Och den låg där som residenset ligger idag också, men på den södra halvan på tomten där. Och går man in i den södra delen på residenset så kan man i en glasskiva i golvet faktiskt se stenrester, murarna av det här gamla 1690-talsresidenset.
Så här såg ritningarna ut, en träbyggnad som ganska snart förföll faktiskt. Men hur såg stan ut som helhet då? Ja, det är från nu som vi har de allra första bilderna, vyerna av Vänersborg. Och nu ska jag visa en bild där ingen kan överhuvudtaget se någonting. Så här ser den ut. Ni kan gärna googla, som det heter. Googla på Erik Dahlberg, Svetsi Antiqua et Hodierna originalteckningar eller någonting sånt där. Då kan ni se den här i lite bättre. Det här är en mycket tunn liten teckning som visar Vänersborg. Erik Dahlberg, som var fortifikationsofficer, efterträdare till Olof Hansson Örnehuvud som ritade stadsplanen. Han åker runt i Sverige och ritar av svenska städer, slott, herrgårdar, fornlämningar, andra lite märkliga saker för ett fantastiskt planschverk som svenska stormakten har beställt. Man vill visa sig i sin väldighet. Sverige är en ny stormakt i Europa och det är väl viktigt att man vet vilka militära framgångar man har, men man ska också vara en kulturell och historisk stormakt. Och den historia man inte har, där får man försöka skapa sig. Så nu ska man göra ett planschverk som visar de fantastiska städerna, slotten, fornminnena, allting. Ett planschverk som inte är tänkt egentligen att lämna till folk i Sverige, utan framförallt till svenska ambassadörer som reser utomlands. För det är bra om de inte har sett originalet, om man säger så. Här är en mycket enkel teckning, men det som sen blir, det blir en fantastisk vy över Vänersborg med den här teckningen som grund. Vi ser en stad med kraftiga befästningar. Och vi har trappgavelhus på 2, 3 och 4 våningar i staden. Det ser ut som en Lübeck ungefär. En kyrka som ser ut som en magnifik katedral om man ser till storleken på husen runt omkring. Det är inte mycket som stämmer. Inte ens placeringen på Hallehundenberg stämmer. Det ser ut som att de ligger långt upp i Vänern. Men det är så här man önskade att staden skulle se ut. Så här ville man visa staden för utlandet. Det var en önskan. Så här vill man Vänersborg ska se ut. Och på det har den ju på sitt sätt ett värde. Den här gravyren är gjord av en holländsk gravyr som heter Avelén. Gjordes 1705, alltså mer än 30 år efter det att Erik Dahlberg gjorde den här lilla skissen över stan. Så här såg stan ut egentligen. En lantmätare som var här i Vänersborg 1699 för att mäta upp stadens jordar egentligen. Men så passade han på att i omslaget av kartan över stadens jordar så gick han upp på den bästa vyn vi fortfarande har för att se Vänersborg. Det är ju uppe på Dalbobergen. Där sätter han sig och tecknar vyn ner över sanden, gamla hamnkanalen, och så har vi den lilla staden och där bakom ligger Halle och Hunneberg. En enkel teckning, men som säger nog mer om hur stan såg ut egentligen. Små enkla trähus. Längst bort i öster ser vi kyrkan och klocktornet. Ganska lika från Erik Dahlbergs teckning faktiskt. Och sedan längst fram så har vi residenset, eller kungshuset, det jag visade på bilden tidigare här. Runt omkring ser det som en liten streck, en linje som går. Och det är resten av den gamla vallgraven som fortfarande finns kvar med befästningarna borta. Och sen har vi lite väderkvarnar som är runt om i stan. Fanns det kvar länge i Vänersborg, man fångar upp vindarna från Vänern. Och så ligger det några segelskutor, några bojorter som är på väg ner förbi hamnkanalen, ner till Korseberg där man hade stora lagerhus för det här stångjärnet innan det skulle vidare på Edsvägen. Och det är så här staden ser ut. Staden Vänersborg när vi går in i 1700-talet. Den här är 1699, den här bilden. Och nu går vi in i 1700-talet. 1700-talet som är egentligen den tiden när hantverkarklassen växer sig stark i Vänersborg. Vi får de olika skråna som växer sig starka här. De flesta hantverkare är anslutna till skrån i andra städer. Man har inte tillräckligt många av sitt eget hantverk här. Men några egna skrån finns det. De starkaste som är här i stan, det är då skomakarna. Och det är inte för inte vi får en skofabrik så småningom, men det kommer senare. Det är 1700-talets Vänersborg. Och det händer ju saker även under detta århundrade, dock inte fullt så krigiska som under det föregående 1600-talet. En av de här kändare katastroferna som händer, för det är oftast det som intresserar folk mest, jag hör om katastrofer, sjukdomar och sånt där, det är en stadsbrand som bryter ut. Danskarna brände ju stan 1644, man brände 1676. Men nu så tar vi hand om det själva och det är 1777.
så är det nere på Kungsgatan 15, precis här nere där vi har kulturhuset nu. Där borde en handelsman som heter Mebius, Kristoffer Mebius och hans familj. Det är september 1777, de har haft bakdag, de har bakat i sin bakstuga hela dagen. Och det har gått varm bakugnen. Sen framåt midnatt när de ska gå och lägga sig ser de ett så märkligt sken över sin bakgård in. Alltså det lyser så konstigt i mörker. För ni ska veta, det var kompakt svart i stan när det var kväll. Det fanns ju ingen gatubelysning, ingenting sånt. Så går man ut så är hela taket i brand. Då har det förmodligen varit så att någon gnista har gått ut genom murstocken i spisen. Det har tagit eld och så en liten trång stad där i stort sett alla hus är av trä. Och så naturligtvis till råga på halsen blåser en sydvästlig vind upp och den här branden sprider sig oerhört snabbt. Det blir ingen total stadsbrand, men de stora kvarteren i centrala stan brinner ner. De mest välbeställda kvarteren brinner ner, kyrkan brinner ner. Det är en formidabel katastrof det som utspelar sig den här kvällen. Det berättas hur borgmästarinnan Hök kastar sig från andra våning på sitt hus här nere vid det som är Edsgatan idag. Kyrkoherden Älg, han står på knä framför sitt hus och ber Gud om att han ska skydda hans hus. Och det gör han faktiskt. Det är ett av de få hus i centrala stan som inte brinner ner. Det är en katastrof för Vänersborg, den första civila katastrofen som sker. De här kvarteren byggs upp igen, ungefär på samma sätt som de var bebyggda tidigare. Och sen är man rädd, bara 11 år senare, 1788, då tror man att nu står vi inför nästa katastrof. Då kommer stan att brännas än en gång. Vad är det som händer nu? Jo, nu kommer återigen dansk-norska styrkor mot Vänersborg. Det är ju så att Danmark har någon pakt ihop med Ryssland och Ryssland och Sverige i krig. Och därför måste Danmark anfalla Sverige. Det är ett motvilligt anfall danskarna gör, men man måste göra detta enligt en allians med Ryssland. Danska styrkorna är på väg mot Vänersborg igen och det är ju en muntlig berättartradition. Kom ihåg det med handslagen jag sa tidigare. Det är inte så långt emellan 1788 till 1676. Man vet vad som hände den gången. Och det, man hatar dansken så illa och är så skräckfylld för den. Så ni vet att under 1700-talet så var det belagt med böter att kalla någon för dansk. Det var en skällsord, det var som en skidstövel ungefär. Det var en hantverkarhustru som blev kallad för sakramentska de jutska, alltså jäkla danska. Och det fick man böter för. Hon kunde bötfälla den som gjorde det. Så starkt var skräcken för dansken. Så vänersborgarna flyr stan. Men så tågar de in danskarna under generalmajor von Mansbachs ledning. Och det är ju inte något anfall som på 1600-talet. Man tågar in i stan. Det är en kontrollerad våldgästning. Man inkvarterar sig runt om på lite olika ställen. Den danske befälhavaren tvingar ett antal bagare att samlas borta i vårt kronobageri som vi har uppe där fängelset ligger idag och baka bröd till de danska styrkorna, men annars är det inte särskilt mycket mer. Efter ett tag så lämnar danskarna staden och det är ett klassiskt uttåg ur den vänersborgska historien som helt skiljer sig från Hannibal Sehstedt och Gyldenlöve. Då samlar Mansbach sina trupper på torget. Och så samlas borgarna runt omkring, vänersborgarna här. Och så frågar von Mansbach om det är någon som har varit illa av hans trupper på något sätt. Så ska man säga det. Och det är dödstyst i leden. Och så ger han sig av vidare. Så försvinner trupperna upp genom Dalslandsskogen hem mot Norge. Efter ett tag så kommer en ryttare tillbaka ensam. Och då är det von Mansbach som kommer ner igen ridande över bron in på torget till de borgare som är kvar. Och då sa han att jag kan förstå, sa han, att ni inte sa någonting när jag hade ett antal hundra beväpnade män bakom mig. Men nu frågar jag ensam om det är någon som har lidit någon skada av mina trupper. Och det var lika tyst nu. Och då rider han tillbaka sen igen. Så var det förhoppningsvis sista danska anfallet mot Vänersborg. Däremot var det vänersborgare som försökte göra pengar på det här vidare. Att man hade skadestånd för danska våldgästningar man inte hade haft. Och så ville man begära. Men det lyckas man inte med. Några vyer ifrån 1700-talets Vänersborg. Nu har vi vyer som i alla fall är lite mer realistiska kanske än de här sena 1600-talet. Här är det en konstnär som heter Johan Fredrik Martin. Han står nere vid nuvarande Fisktorget ungefär. Det är obanad där nere då. Alltså, hamnen är ju inte stensatt på något sätt. Här ligger några fartyg ute i hamnkanalen. Ska de landa varor här får de ofta tas i land med små landstigningsbåtar. Vi har den här balansbron, residensbron. En bro som man öppnade som en fällbro så här med särskilda tyngder, en balansbro. Och så har vi då ett nytt landshövdingresidens här uppe.
Det har byggts ett nytt residens på 1750-talet. Carl Håleman, hovarkitekten, har ritat detta, ett stenhus. Det som idag fortfarande är Vänersborgs äldsta hus, residenset. Det är alltså södra halvan av det residens som fortfarande står här, uppfört på 1750-talet. Sen är den här bilden inte helt autentisk. Ni ser bergen och vidare här borta. Det är fri fantasi, men det är ändå lite intryck av hur Vänersborg kan ha sett ut i det sena 1700-talet. En byggnad som är hyfsat välbelagd i ritningarna, det är det omtalade Kronobageriet som byggdes 1749 på platsen för den gamla skansen. Det där som revs ner, där garnisonen var, där de hade sina förrådsbodar och allting som jag nämnde. Den blir ju liggande slätt öde efter danskarnas anfall 1676. Men 1749 så bygger man då upp ett kronobageri där, där man då med 9 stora ugnar ska kunna försörja trupperna som är i stan. Västgötadalsregemente som är förlagt hit. Det är ett indelt regemente, men som har sina regementsövningar här. Soldater på genommarsch ska kunna få sitt bröd här. Så det blir en militär byggnad, det är fortfarande militär mark. Det är en stor stenbyggnad, 2 våningar och så källarplan och så 9 stora ugnar. Där bakar man många dagar i sträck, har man uppehåll någon dag och sen kan man då under den dagen laga ugnarna, murar, skickas in på stora brödspadar sägs det, inne några minuter, ut igen för det är fortfarande så hett i ugnarna. Så detta är den största byggnaden i Vänersborg, en stor stenbyggnad som ligger exakt på platsen för nuvarande gamla fängelset. Och nere i källaren där i fängelset finns fortfarande delar kvar från det här 1700-talets kronobageri. Men det stora som händer för framtiden, det som har allra störst betydelse under 1700-talet, det är ju kanalbygget naturligtvis. Redan Karl den IX hade ju, egentligen Gustav Vasa, den hade haft tankar på att gräva en kanal, förbinda Vänern med Västerhavet. Det hade funnits sedan 1500-talet den här tanken. Tänk att sjötrafiken mellan detta innanhav och det stora havet skulle kunna skapa enorma ekonomiska vinster naturligtvis. Så blev det inte. Karl den IX han igångsatte ju i alla fall grävandet av Karls grav som fick en namn efter Karl, men det blev mer som en flottningsränna för timmer och sånt bara under 1600-talet. Men på 1700-talet så tog planerna för en kanal fart på allvar. Och nu började Vänersborgarna och edsbönderna, de som hade de här edsmärrarna, att bli ganska oroliga. För varför fanns Vänersborg egentligen? Jo, det var ju därför att man kunde inte segla vidare. Det var ju så berättade börjat en gång i tiden. Det var ju stopp här. Här var fartygen tvungna att stanna, lasta av sina varor, lasta på hästar. Det var ju grunden för vår existens och för Brättes existens och för mängder av de här forböndernas existens också. Så när man på 1750-talet egentligen på allvar börjar bygga kanalen så är det oro här i stan. Det finns en kanaldirektion, de har sina möten här i Vänersborg. Det förhöjer också stadens kulturliv, det startas ordenssällskap, det hålls konserter och annat. Och det är ett ämbetsmannastad, den förstärks, inte bara länsstyrelsen, man får också kanaldirektionen hit. Det är en stor oro, kanalen kommer att bli Vänersborgs undergång. Första sträckan står klar 1777, den där i Karls grav, Brinkebergs kulle. Men det är först 1778, jag tror det är 5 maj efter vintern, som det första fartyget kan segla hela vägen genom kanalen och lägga sig nere vid Trollhättan. Men här ser vi byggnadsarbetena vid då slussarna i Trollhättan. Det här fullkomliga underverket, ingenjörsmässiga underverket. Och de här slussarna kan man då öppna år 1800. Det här är konstnären Louis Bélanger som har gjort förlagan till den här i ett franskt kartverk som kallas Voyage pittoresque de la Suède, alltså vackra pittoreska vyer över Sverige. Och det är en magnifik bild som visar sprängningarna vid det som ska bli 1800 års slussled. Och när kanalen då öppnar år 1800 så är ju de här gamla planerna från 1500-talet verklighet. Och går då Vänersborg under? Inte riktigt, utan detta kanalen kommer att vara förutsättningarna för Vänersborgs främsta ekonomiska expansion, och den sker när vi går in i 1800-talet. Men först en liten titt på ytterligare en sen 1700-talsvy över Vänersborg. Jag sa vi såg en förut av Johan Fredrik Martin. Här har vi hans mer kände bror Elias Martin. Också en känd konstnär, en vacker akvarell. Det är Elias Martin, kommer från Dalslandssidan. Och nu ser vi den här balansbron. Han är på väg över bron här och in mot Vänersborg. Det är svårt att se, men långt här borta så är det en tullbom som har öppnats, den här
tullbommen där man skulle förtulla sina varor. Vi ser det Hålemanska residenset som ligger här nere. Några fartyg, några mindre bebyggelser runt det som är Drottninggatan, Fisktorget och så vidare idag. En hyfsat realistisk vy ifrån 1790-talets Vänersborg. Och när tar då 1700-talet slut i Vänersborg? När börjar 1800-talet? Ja, rent kalendariskt är det inte så svårt att förstå när 1800-talet börjar. Men reellt, själva epoken 1800-talet, det skulle jag vilja säga börjar egentligen symboliskt natten mellan den 4 och 5 oktober 1834 när den senaste stora stadsbranden härjar i Vänersborg. Och det är också igen en våddel, det är inga fiender som är här och härjar, utan nu är det några garvargeceller eller skomakargeceller borta på Edsgatan 10 i Kylanders garveri och skomakeri som sätter eld på staden. En olycka som sker en vacker lördag eftermiddag i oktober. Och det är ju så att det här året har Vänersborg drabbats under augusti-september utav en fruktansvärd koleraepidemi. För första gången 1834 så når koleran Sverige. Det är en varm sommar 1834. Från Göteborg så sprids koleran upp längs Göta älv, längs vattenvägen. Sjuka personer kommer på fartygen och sprider detta. Och det är en tidigare okänd sjukdom, en fruktansvärd sjukdom. En person som inte synes frisk ena dagen kan ligga i graven nästa dag under fruktansvärda plågor, dör man. Och i den lilla staden Vänersborg, som då har ungefär 2500 personer, så dör 130 personer inom loppet av några veckor. Och mångdubbelt fler blir sjuka men lyckas ändå överleva. Och precis när den här koldan börjar ebba ut, då kommer stadsbranden. Ett par skomakargeseller som sagt kokar tran, trangrytan kokar över och återigen den lilla trästaden, en kraftig sydvästlig vind gör att gnistor och eld sprids på oerhört snabbt sätt och det brinner hela natten och på morgonen så är i princip hela Vänersborg utraderas. Av den forna, vackra och täcka staden Vänersborg återstår endast namnet, skriver man i en av stadens tidningar som trycks nere vid ett nödtryckeri vid Gropbron några dagar senare. Några byggnader klarar sig, kyrkan klarar sig, det gamla kronobageriet, residenset, några byggnader runt kronobageriet där, runt Edsgatan söderända klarar sig, några enstaka i stans ytterkanter, men i stort sett hela stan brinner upp på en enda kväll. Och man berättar från Uddevalla till och med att man kan se ett märkligt ljussken in mot Västergötland och misstänker att en katastrof sker i Vänersborg. Och det var en katastrof. Man står inför en stundande vinter. Västgötadals regemente lär Vänersborgarna att bygga jordkulor, alltså slags jordkällare man ska bo i. Man sätter upp tillfälliga tält, man inkvarterar folk runt omkring i hus och stugor utanför stan här för att klara den här svåra vintern som kommer med 2500 man som då, eller, och som då är helt enkelt husvilla. Alldeles strax efter branden, på mycket kort tid, så samlar landshövdingen Paul Sandelhjelm samlar befolkningen i kyrkan, så många som möjligt, för att presentera ett nytt stadsplaneförslag. Den som har ritat förslaget är en av de främsta ingenjörerna under svenskt 1800-tal. Det är kanal- och järnvägsingenjören Nils Eriksson som senare kommer att bo på Nygård här ute. Han ritar upp en stadsplan som bygger på Olof Hansson Örnhuvuds gamla plan från 1600-talet, samma rutnätstad, men med några undantag. En brandsäkerhetsåtgärd, tänker han, det får det viktiga i den här nya. Plus att vi ska bygga en ny representativ stad för det nya århundradet. Han öppnar ju upp den här klassiska som vi idag kallar kulturaxeln, en öppen brandgata i öst-västlig riktning, där egentligen det inte skulle vara någon bebyggelse. Undantaget var residenset som fanns där, kyrkan, och så fanns det redan då tankar på en skola här, man får ett läroverk i detta kvarteret. Sedan gjordes två gator mycket bredare, Vallgatan, Edsgatan. Där skulle man kunna plantera alléer, de skulle också vara lite av brandgator. Andra gator breddades också, man skulle ha öppnare möjlighet att köra in brandvagnar på gårdar och så vidare. Så det var en brandsäkrare stad man byggde upp, men också en mer representativ stad. Torget gjorde dubbelt så stort, tidigare var halva torget bebyggt. Hit är det delen, det som är plantaget idag var bebyggt som ett kvarter, det gjordes en stadspark. Och det var alltså inte bara brandsäkerhet, den nya ämbetsmannastaden skulle ha ett offentligt representativt rum också. Man bygger upp staden, allra första bilden över stan, en mycket enkel liten teckning från Dalbobergen ritad av Fredrik August Zettergren, apotekare, bokhandlare och teckningslärare i Vänersborg.
Zettergren har också tecknat 1842 en vy ifrån torget. Och han står och tittar ner mot Edsgatan söderut här. Här har vi ett hörnhus där Handelsbankens hus, ja, för detta Handelsbankens hus ligger. Här har vi det andra bankhuset, Värmlandsbankens, ligger här. Här nere ligger Vänersborgs bokhandel och så vidare i samma byggnader som är kvar fortfarande. En vy över Vänersborgs torg 1842, en 8 år gammal stad bara. Allt det här låg i ruin bara 8 år tidigare. Och ja, det är ju nu som Vänersborg får sin blomstringstid. Det här med att kanalen skulle vara stadens undergång, det blev ju inte så. Vänersborg hade tur. Det här med att branden sätter oss som en symbol mellan 1700- och 1800-talet. Bränder i sig, alltså alla städer brann titt som tätt. Och det var en katastrof för de som drabbades. Men sen byggde man ofta upp staden igen och så gick livet vidare. Men här sammanträffade. Dels har vi kanalbygget 1800, men sen 1832 så öppnar också Göta kanal. Och då hamnar Vänersborg på stan, eller på Sveriges viktigaste transportled. Det är ju Trollhätte och Göta kanal. Här förbi, här nere i Gamla Hamnkanalen passerade det som mest i mitten på 1800-talet 6, 7, 8 000 fartyg årligen. Och då ska man veta att kanalen är ju stängd under vintermånaderna, så att det är tätt med fartygstrafik här nere. Samtidigt så röner svensk havreexport enorma framgångar. Havreexport framförallt på England. Bönderna på Dalboslätten, Västgötaslätten gör stora pengar. Handelsmännen i Vänersborg som köper upp havren, skeppar iväg den till utlandet, gör enorma pengar. Och man bygger upp familjeförmögenheter inom ett par årtionden bara. Liksom. 1840-80-tal. Det ska jag säga är Vänersborgs genom tiderna mest expansiva tid. Här har vi en bild ifrån den där tiden. Han heter Balsgård, en dansk konstnär som är i Vänersborg. Han har kvarterat in sig i Strömmerska huset vid Fisktorget. Han har hyrt rum där för att han ska porträttera vänersborgarna. För det är ju många som är nyrika nu i stan som inte har släktporträtt på väggarna. Det har ju adelsfamiljen, har ju släktporträtt ofta från 1600-talet och framåt. Vissa prästfamiljer har det också. Men de här nyrika då, handelsmännen som har startat sin egen karriär, som kanske var födda i fattigdom, de har ju inga släktporträtt. Och då är det nämligen så att kringresande porträttmålare gör stora pengar för att måla av de här nya familjerna, de nya ledande i samhället. Balsgård, det här är 1849, han sitter i fönstret på Strömmerska huset och målar Hamnkanalen söderut ner mot Vassbottenviken här. Han har ju fått konkurrens utav de här tidiga fotograferna, daguerreotypisterna, som kan ta ett fotografi. Det är något helt makalöst. På en försilvrad kopparplåt kan de med solens ljus och lite kemikalier frambringa en bild. Något helt magiskt är det. Men en sån här daguerreotyp att ta av 13-18 storlek ungefär kostar idag, motsvarande penningsumma idag är ungefär 25 000 kronor. Så det var inte så att man tog några snapshots direkt. Det var en stor investering. Men det var en stor tävlan med porträttkonstnärerna. Det negativa för porträttkonstnärer det var detta att du fick en exakt avbildning med daguerreotypen. Men det kunde du också vinna på, för alla ville inte ha en exakt avbildning. Men det kunde ju porträttkonstnären kunde avbilda det som du ville. Sen kunde porträttkonstnären komma tillbaks och han gjorde reklam för att han kunde måla på lite modernare kläder på gamla porträtt. Hade du fått någon orden så kunde han måla på den på dig. Hade du inte fått någon order så kunde jag måla på en ändå, för det såg bättre ut. Och det var ju så, den här konkurrensen under ett antal år, porträttmålarna och fotograferna. Men när Balsgård är i Vänersborg och målar så passar han även på att göra den här målningen på lediga stunder. Men här ser vi kanalen, nu är den ganska ren på fartyg, men så var det sällan. Och det var inte bara så att fartygen passerade här, de byggdes i Vänersborg också. Vi hade ett antal skeppsvarv runt om i stan. Och här ser vi den enda bevarade bilden från något av Vänersborgs skeppsvarv. Det är det som låg vid Dyviken. Och Dyviken, det är precis där som det träffande nog idag ligger ett stort skeppsankare vid rondellen framför stationshuset nedanför järnvägsbacken. Ungefär där någonstans i det området, kvarteret Vallemon och runt där. Där var Dyviken, det var stans största varv. Sen fanns det vid Binäset, det där som marinan ligger. Det fanns nere vid Gropbron, fanns det ett par varv. Det fanns vid Tackjärnsbacken på Blåsutsidan och så vidare. Och det var ju varv, det var ganska enkla varv på den tiden. Man byggde träfartyg, segelfartyg, men atlantgående fartyg av mycket hög kvalitet, snabbseglande fartyg, duktiga skeppsbyggmästare var här och byggde.
Och man behövde bara en plats helt enkelt att bygga på och bygga upp skeppen. Sen kunde de då sjösättas. Och det byggdes väl under de här åren, 1840-tal till 1880-talet, ungefär 120-130 fartyg i stan. Så det var ju ständigt skepp som gick av stapeln, festligheter. Och så här kunde ett Vänersborgsbyggt fartyg se ut då. Här är det målat nere i utanför Helsingör, tror jag vi ser här nere i kanten här, där man gjorde den klassiska skeppsporträtten. Och fartygen kunde ligga tätt i Vänersborgs hamn. Här har vi ett fartygsbild, eller en bild på hamnkanalen, och så ser vi ner mot Vassbottenviken. Det är taget i maj 1867. Och den används ibland, den här bilden, för att visa, se så tätt fartygen låg i Vänersborgs hamn. Ja, det gjorde det, för det är ett fartyg, ett foto det här. Men ni ska veta när detta är taget, maj 1867. Det var en av de här fruktansvärt svåra nödvintrarna som var, svältåren i slutet på 1860-talet. Här ligger vinterflottan fortfarande infrusen. Och det är först några dagar efter denna bilden tas, då kan fartygen släppas loss och åka ner i kanalen eller upp i Vänern. De har alltså legat infrusna här hela vintern fram till början på maj. Det är en annan historisk bild också. Nere i vänsterkanten skymtar en byggnad med byggnadsställningar, det är stationshuset. Och Uddevalla Herrljunga järnväg kommer att invigas bara några dagar efter den här bilden är tagen. Så det är fotograf Kjellin som har varit nere och fotograferat, och så vänder han kameran och så ser vi mot norr, det är lika tätt med fartyg här också. Här ligger Residensbron, Dalbobergen upp mot Vänern, det ligger lika tjockt i den norra delen av hamnkanalen. Men det är fantastiska bilder tagna på 1860-talet under Karl den 15:e tid. Det här är unika historiska dokument. Staden är som sagt en ämbetsmannastad också, och det stärks inte bara sjöfart. Ämbetsmannastaden stärks oerhört mycket under 1800-talet. Och vi har ju som sagt naturligtvis länsresidenser. Länsstyrelsen är den tunga delen, det är det som bär mycket av ämbetsmannastaden Vänersborg. Det har blivit tillbyggt i sin dubbla längd som ni ser här. Nu känner vi igen det. Flyglarna kom inte fram på 1940-talet, men på 1840-talet så får det sin dubbla längd även åt norr. För då bygger man på en brandtomt. För på norra tomten, det låg stadens rådhus nämligen tidigare. Och det brinner upp i stadsbranden. Residenser klarar sig hjälpligt, men då blir den tomten ledig. Man bygger ut för länsstyrelsens administration. Och så här ser vi också länsresidenset, också i mitten på 1860-talet, nerifrån hamnkanalen. Så detta är då ju ett foto, det andra en teckning vi såg alldeles nyss. Och vi känner igen oss ganska väl, det är bara det att träden framför det här mot torget, fiskar har växt så höga så vi ser det inte idag, men att det finns ett residens fortfarande bakom det. Och så den här bilden som jag tycker är lite rolig att visa. Ni ser residenset igen, för det här är en sån här bild där man kan liksom illustrera hur man försöker datera fotografier. Det är ju långt ifrån alltid som fotografier är daterade. Ibland har vi det, men ofta får vi börja sätta oss och göra lite detektivarbete på en bild. Och den här är illustrativ på det sättet. Vi ser torget. Personen som har tagit den här står någonstans i korsningen uppe vid Edsgatan, Kungsgatan. Fotograferad ner mot torget. Vi ser residenset här. Här har vi hörnan där vi har Blixt begravningsbyrå och annat idag. Men när är då den här bilden tagen? Ja, då vet vi att de här kvarteren härifrån, de brann upp en dag 1870. Det var en kvartersbrand som tog 1,5 kvarter i Vänersborg. Det höll på att bli totalt stadsbrand 1870 också, men man lyckas hejda den. Så det här är alltså taget efter 1870. De här husen finns ju kvar än idag. Men här är en tomt som inte är bebyggd. Det växer lite ris och sly och sånt där. Det är det som nuvarande Sparbanken, Sparbankshuset är. Och det började man bygga 1882. Och då vet vi att det är taget före 1882, men efter 1870. Det har hunnit växa upp lite sly. De här husen har hunnit komma upp. Fortfarande har Strömmerska huset platt tak. Vi kan datera den här till sent 1870-tal. Och det är väldigt intressant när man sitter och jobbar med bilder så där och försöker se när byggdes vissa hus, när byggdes andra hus om och så. Så på det sättet, tack vare brandtomten vid Sparbankshuset, så kan vi datera den här till sent 1870-tal ungefär. Och ni ser det stora torget också. Och det kan man tänka sig, för att vissa då som kom resande till Vänersborg, var väldigt många resenärer som beskrev Vänersborg under 1800-talet, ska ni veta. Och det var tack vare att vi hade sjötrafiken här. Ångbåtarna kom, det var inte då bara lastfartyg, det var passagerarfartyg. Man stannade, man hade några timmar, man skulle byta passagerare, byta last och så vidare.
Och så tog folk en spatserstur i stan och så beskrev de Vänersborg i brev till släktingar och vänner och sånt. Och någon skrev just där, Vänersborg, ja det var ju fint, det var ett stort torg med några små hus runt omkring. Torget var så vidsträckt tyckte man, de hade byggt ut det, va? Och så såg det ut så här. Det var ämbetsmannastaden med länsstyrelsen. Det andra identiteten som kommer under 1800-talet är ju sjukvårdsstaden Vänersborg. Man blev allt starkare inom sjukvården. Man fick länssjukhus redan på 1780-talet. Och det låg då vid mellan Residensgatan och Hamngatan. Det som idag är adress Hamngatan 5 tror jag. Alltså det tomten där det gamla Riksbankshuset ligger. Där stod den här byggnaden. Finns inget bra foto på det, men det är en teckning. Det är ett av stadens få stenhus från 1700-talet, det Havenströmska huset, och det upplåts till lasarett på 1780-talet för norra Älvsborgs län. Södra Älvsborg får det i Borås. Och det är alltså början på vår period som länssjukvårdsstad. Det var ganska litet i början. Här fanns det framförallt ett antal sängplatser för syfilispatienter eller personer som råkat ut för akuta olyckor och så vidare. Annars så vårdades man ju mest eller låg mest i hemmen naturligtvis. Det vanliga var inte att komma till sjukhuset, men det fanns ett sjukhus här. Ena halvan av det var också varmbadinrättning. Man kunde gå på sig varma bad. Så det här var stadens lasarett och norra Älvsborgs länssjukhus låg på den här platsen fram till 1870-talet. Då man då bygger ett nytt och modernt lasarett. Fantastisk skillnad då, mot det tidigare nere vid Hamngatan. I det som idag de flesta känner till som Vänerparken, där byggnaderna då fortfarande finns kvar. Och det som var då länssjukhus här då i Vänersborg fram till 1980-talets slut då NÄL byggdes. Under stor turbulens, men det är lite en annan historia. Och sedan förstärkt sjukvårdsstaden utav mentalsjukhusen, Resta då, hospital och asyl, som då står klart 1905. Och det är ett av de största mentalsjukhusen i Sverige, och det förstärks sedan ytterligare utav Källshagen som öppnar på 30-talet. Sjukhuset som ligger alldeles öster om oss här i det gamla Västgötaregementets lokaler. Det här öppnar 1905, man väntar lite grann och öppnade för att det står klart samtidigt som unionskrisen blossar upp mellan Sverige och Norge 1905. Man är rädd att det ska bli krig mellan Sverige och Norge, och då tänker man ha detta som krigssjukhus. Så man väntar med att flytta in patienterna lite grann tills det lugnar ner sig på krigsfronten, och sen blir det då ett av Sveriges största mentalsjukhus. Och det förstärker bilden av sjukvårdsstaden Vänersborg. Men vi var också, förutom de ämbetsverken som länsstyrelse och sjukvården som det gav, så var vi också en regementsstad. Västgötadals regemente fanns ju från 1600-talet. Det var ett indelt regemente var det ju. Så de hade ju inte några kaserner och soldater liggande här jämt, utan det var ju så att man samlade sig till regementsmöten, men staden färgades ändå av regementet. Man hade sina övningar först på 1600-talet på Sanden här borta vid andra ändan av Dalbobron. Sen hade man på Nygårdsängen, det var ängsmarkerna framför Quality Hotel idag, vid de områdena där man gjorde sina övningar. Där byggde man upp som en hel tältstad där man hade regementsmöten. Mängder av soldater, det var som en liten stad som byggdes upp där nere varje år man möttes. Sen på 1860-talet då flyttar man ut till Grunnebo Hed. Där man bygger upp ett 40-tal byggnader med officersmässar, med soldathem och annat. När man då övar ute på heden. Och där är man då kvar fram till 1906. När man då flyttar regementet ner till Halmstad. Det var ju då när man upphör med indelningsverket och det blir ett fast regemente. Som ersättning för detta så får vi istället hit Västgötaregementet. Västgötaregementet som från Axvall kommer hit och bygger upp sina kaserner här där man flyttar in 1916. Och det är mycket turbulens också. Det här är ju en ersättning för Västgötadalsregementet, för sysselsättningen i Vänersborg. Man blir återigen regementsstad, och det är ju en status det naturligtvis. Många officersfamiljer och andra anställda flyttar in här. Man har massa beväringar i stan. Staden färgas av att ha naturligtvis ett regemente i centrala stan. Det är klart. Men sen är det många olyckskorpar naturligtvis. Staden avstår stora jordar och marker, viktiga marker här. Källshagen blir till exempel övningsfält, skjutbanor och annat. Och det är en del som säger, ja vänta nu bara det här regementet, hur länge kommer det att vara kvar tror ni? Ska ni verkligen skänka bort allt det här? Och de fick ju tyvärr rätt då, för att i 1925 års försvarsbeslut så läggs det regementet ner. Så 1927 är det nedlagt. Det finns bara 11 år på plats här.
Flera byggnader finns ju kvar idag och rymmer bostäder och skolor och lite annat sånt där. Det var ett ytterligare ämbetsverk som kom till stan, kan vi säga, eller ett verk som gjorde att staden fick en central karaktär, och det var också att man blev en lärdomsstad under den här expansiva tiden. Runt 1860 så blir vi en läroverkstad. Vi får ett läroverk till Vänersborg. Man kan ta studenten i Vänersborg, och det är ganska sensationellt, för det fanns inte i varje stad. Vi var det enda läroverket i Älvsborgs län till att börja med. Och då låg den första läroverksbyggnaden precis norr om museet här i hörnet av Östergatan, Drottninggatan. Och det ser vi en bild på här, det gamla läroverket. Och då kunde man komma till Vänersborg, läsa här och ta studenten här. Det gjorde att det kom många flyttande till stan. Flyttade in till stan, bodde i internat här hos familjer, och så tog de sin examen här. Läroverket växte, allt fler elever kom hit. Man fick hyra in sig runt om på stan. Så 1869 så byggde man ett nytt magnifikt läroverk precis framför nuvarande museet här. Så här såg det ut med ritningar av Ulrik Stenhammar som ritade den här fina byggnaden. Och sen ser ni hur landsbygden tog vid alldeles bakom läroverket. Ni ser museet ligger bakom. Sen var det tändsticksfabriken som låg alldeles öster om oss. Och sen så är det åkrar och ängar ner bort till Göta älv och bergen i bakgrunden. Så här var slutet fysiskt för staden, sen tog landsbygden vid. Flickskolan kommer nästan vid samma tid. Det fanns undervisning för flickor i Vänersborg i olika typer av privata skolor. Kvinnliga lärarinnor hade i sina hem undervisning. Men från 1875 så blir det en flickskola i Vänersborg, ett flickläroverk. Och det var så att då kunde man inte, förrän 1927 så kunde flickor läsa på samma läroverk som pojkar. Men det var bara med några få undantag på de manliga läroverken du kunde ta studentexamen. Så därför så kunde flickor komma över och ta studentexamen på läroverket här när de hade fått sin utbildning på flickskolan. Och den byggs ju då nere på Vallgatan precis nedanför här. Och 1875 börjar undervisningen i Vänersborg i provisoriska lokaler, men 1885 så bygger man den här skolan då. Och den sista flickskoleklassen, den avslutar sina kurser 1970, då är man på Torpaskolan, de allra sista som avslutar. Så det är ju något som lever kvar ganska länge i stadshistorien. Under den här tiden så, som jag sa, så växer ju ett antal förmögenheter till i stan på mycket kort tid. Bara för att vi är här i huset så visar jag en bild på Johan Adolf Andersson som kommer hit till stan som springpojk, fattig springpojk, 1830-talets början. 1833 kommer han hit. Han är då 13 år gammal och bygger upp sin egen förmögenhet. Han bygger upp en förmögenhet på skeppshandeln här nere, havreexporten. Han driver en affärsrörelse i stan, han börjar handla med värdepapper. Han bygger upp från ingenting en förmögenhet som i dagens penningvärde ligger på runt 400 miljoner ungefär, gör sig ekonomiskt oberoende. Han saknar nära familj och kommer att donera allting till Vänersborgs stad. Det är han som bekostar bygget av flickskolan här till exempel. Han bekostar bygget av Vänersborgs museum. Han bekostar halva kostnaden för stadens fattiggård som låg ute på Holmängen här. Och här ser vi de boende på fattiggården som sitter här. Han bekostade trädplanteringar uppe i Dalbobergen och så vidare och så vidare. För det var så, innan det fanns sociala skyddsnät naturligtvis som kommunerna tog hand om, så var det mycket privata donatorer, privata sjuka, privata skolor och annat som drev den här utvecklingen framåt under mitten på 1800-talet när stan var som mest expansiv. Det var sjöfarten, det var ämbetsmannastaden, och så kommer ju en ny kommunikation förutom sjöfarten, det är ju järnvägen. Jag visar bilden förut på skeppen som låg i hamn 1867 där nere. Några dagar senare skulle UVHJ-banan Uddevalla-Vänersborg-Herrljunga järnväg öppnas. Det här kortet är taget några år tidigare under bygget på järnvägen, och detta är ute vid Stålbron i Vargön, och ni ser den brusande forsen. Och man ska just den här dagen, när fotografen har satt upp kameran, lägga den första stålbalken och förbinda järnvägen över bron här. Man håller på att bygga, och det var en dramatisk dag. Man hade tagit ut restauranger i stan, hade uteservering trots att det var vintrigt och kallt. Mängder av folk hade samlats, och när första stålbalken läggs över, så den som går över, det är Maria Götberg som med sin make driver Hotell Victoria här nere på Kungsgatan. Hon balanserar över bron
modig, hennes make är så rädd så han svimmar och ramlar ihop. Det är den första personen som passerar över, det är Maria Götberg. Sedan så kommer tågen och passerar här ganska frekvent. Och då öppnar järnvägen sin helhet 1867. Nästa järnväg kommer 1879. Det är ju Bergslagsbanan som går ner till Göteborg. Tanken var att den skulle gå ner till Vänersborg också. Men då tyckte många Vänersborg att det räckte med en järnväg. Så därför så får vi ibland byta tåg högst ner. Järnvägen var stor. Det var stort när den kom. Vi ser en målning från 1860-talets slut också. Det lilla tåget tuffar fram här på järnvägsbanken över Vassbottenviken. Kasens utvärdshus uppe i hörnet. Jag ska tänka er det att på kunna ta er ut i havet till västkusten. Det gick inte lika fort som idag till Uddevalla, men du kunde ta dig fram och tillbaka på en dag. Du kunde för första gången få färsk havsfisk till salu i Vänersborg. Så att när järnvägen kom, det var en stor kommunikationsrevolution förstås. Vänersborg var aldrig någon känd industristad, men några industrier hade vi naturligtvis. En av de mest kända, det var ju tändsticksfabriken. Och den låg ju först på Blåsut på Kasen, sen på 1850-talet flyttade den ut här ute till Östra vägen. Där vissa av byggnaderna fortfarande finns kvar i det som kallas Trenova Center. Och kommer ni ihåg den här bilden jag visade i början? Erik Dahlberg hade gjort över Vänersborg som han ville det skulle se ut när det såg ut som Lübeck. Ungefär så jobbade reklamritarna på 1900-talet, den var ritad Vänersborgs tändsticksfabrik. Det ser ut som den största fabriken i hela Europa ungefär. Det var ju så, man la till och byggde ut och gjorde det magnifikare. Det ser ut som att det är en fabrik och så finns det kanske en liten stad runt omkring. Det finns motsvarande bilder på Vänersborgs bryggeri som var ganska litet här nere vid hamnen. Det ser gigantiskt ut. Det är rätt roligt att se de här gamla bilderna. Vi fick också en skofabrik i Vänersborg som ju också till stor del finns kvar när det gäller byggnaderna. Det ligger här nere på F. Karlssons gata. Uppförs där 1889, låg tidigare in i stan, men när den uppförs där 1889 så är det ju Sveriges första skofabrik är det som byggs här i stan. Och vad som fascinerar vänersborgarna också är ju detta att det är den första byggnaden som är elektrifierad i stan. Man får ett eget elverk som drivs här, så man kan ju se på kvällarna att det lyser i hela huset. Det är fullkomligt magiskt, ett elektriskt sken som är inne i den här byggnaden. Och det är de två stora industrierna i centrala stan länge, ända långt in på 1900-talet. 1932 i samband med Krügerkraschen så stängs tändsticksfabriken, men skofabriken är kvar till 1969. Och det var en statusskillnad också. Det var något finare att arbeta på skofabriken än att arbeta på tändsticksfabriken. Många av tändsticksarbetarna, de var ju spridda runt om i stan i och för sig, men många bodde på något som heter Sjöberget, en spridd fattig bebyggelse som låg ner i ungefär det som är Holmängens industriområde idag. Det var ganska mycket eländiga bostadsförhållanden på Sjöberget. Det bodde många som arbetade på tändsticksfabriken. Och går ni in i utställningen rakt in på Kung Oscars tid så kan ni se hur ett sådant hem kunde se ut. Det är uppbyggt här efter en beskrivning från en person som växte upp där. Tegelbruken naturligtvis var också stora i Vänersborgstrakten. Det första låg vid Kasen här på 1600-talet. Det var äldre än vad Vänersborg var faktiskt. Sen byggs det ju då tegelbruk nere på Skaven, det byggs på Lockered. Och så under 1900-talet så är ju de stora tegelbruken Nabbensberg, Tegnestorp och Fridhem. Det är ju tegelbruk som de sista som läggs ner då i slutet på 1960-talet. Tegel, alltså groparna efter tegeltagen finns ju fortfarande kvar. Framför Quality Hotel där det är naturskyddsområde och fina fågeldammar idag. Pappersbruk byggs ute vid Vargön. Det etableras av familjen Eriksson, alltså kanalingenjören och hans barn på 1870-talet. Och det är tack vare Dalslands kanal. För att Eriksson tjänade så mycket pengar när man anlade Dalslands kanal för ritningarna där, så det investerades. Och det byggdes upp ett pappersbruk i Vargön. Och sen 1912 så blir det också smältverk i Vargön för att ta tillvara på den stora överskottsel som man får ifrån elkraften i älven. De här industrierna, handeln i Vänersborg och annat, de manifesterar sig från slutet av 1800-talet på återkommande industriutställningar. Det är ju så att ni har hört om de stora världsutställningarna naturligtvis. Den stora världsutställningen i London 1851 och sen i alla stora huvudstäder är det utställningar. Stockholmsutställningen 1866-1897. Men även städerna, de mindre städerna gjorde sina utställningar. Här ser ni en av de här utställningarna som arrangerades 1896.
Här har de någon hästuppvisning och det är på en tomt alldeles söder om museet här nere framför skofabriken. Och de här utställningarna återkom flera tillfällen och man trodde ju på någon form av omutlig framtidstro. Allting skulle bara bli bättre, allting var modernare, nya maskiner kom till. Sen blev det väldigt bakslag när första världskriget kom 1914 att det kanske inte alltid går framåt, det kan gå tillbaks också. Men det här var återkommande folkfester, det var industri, lantbruks- och slöjdutställningar. Men så händer det ju då saker när vi kommer en bit in på 1900-talet som kommer att förändra Vänersborg ganska mycket. Och det är ju så att staden, eller kommunen som man säger, kommer att växa både i yta och invånarantal. Det kommer att ställas fler krav på kommunerna, fler krav på sociala åtgärder och annat, vilket gör att många kommuner är så små, de kan inte bära det här längre. Då börjar man diskutera kommunsammanslagningar. Och Vänersborg hade sedan långt tillbaka haft ett väldigt speciellt förhållande till området på Blåsut som låg så nära inpå stan men tillhörde Vassanda-Naglums kommun, en landsortskommun som sträckte sig liksom runt stan, så även restområdet tillhörde Vassanda-Naglum och även Strömslund nere vid Trollhättan. Strömslundsdelen hade avsundrats till Trollhättan redan när Trollhättan blev stad 1916-17. Men resten var en egen kommun. Och Blåsutområdet var ju då sett som ett fattigområde. Många av Blåsutborna arbetade på fabrikerna, tändsticksfabriken i Vänersborg. Och det var ett område som växte i antal invånare, men det var en spridd bebyggelse, en fattig bebyggelse. Och så blev det då tal på 1930-talet om det här skulle införlivas med Vänersborg. Och det blev en diskussion som var väldigt het. Och idag skulle man väl bli anklagad för mycket om man skulle uttrycka det som då uttrycktes i fullmäktige i Vänersborg om Blåsutborna. Vissa menade att Blåsutborna och Blåsut var en smitthärd för Vänersborg. Och den kunde man då behandla på olika sätt. Antingen att man inte inlämnade den, höll den ifrån sig, eller att man inlämnade den och fostrade upp den, om man säger så. Och skulle det här då införlivas i Vänersborg? Nej, det ville man inte, för det skulle vara alldeles för stora kostnader för Vänersborg. Att ordna upp bebyggelser och annat och avlopp och saniteter och sånt på Blåsut, det skulle bara vara utgifter. Men däremot fanns det ett mer lukrativt område, det var ju restområdet. Där bodde många välbeställda som var anställda, hade fasta anställningar, bra löner på sjukhusen där ute, resta sjukhus och sånt. Den ville man gärna åt. Men vill man ta det ena får man ta det andra. Så det var många diskussioner om skulle man stycka upp Vassanda-Naglums kommun eller inte mellan Vänersborg och Trollhättan. Skulle någon del komma till Vänersborg och resten var självstyrande. Men det blir så att merparten kommer till Vänersborg. Hela restområdet, hela Blåsut, delar går till Trollhättan. Bland annat där som Nälsjukhuset ligger idag. Men 1945, på nyår, 1 januari 1945, så införlivas då Vassanda-Naglums kommun med Vänersborg. Och Vänersborg växer ju i ett slag i yta ganska stort. För den har bara varit mer eller mindre en stadsbebyggelse med lite omgivande jordar. Så blir man till stor del en landsbygdskommun också nu. Som får samhället Blåsut och restområdet i sitt häng. 1952 är det dags för nästa sammanslagning. Då är det Väneryr. En liten socken, landsortskommun som har ungefär 500 invånare. Det kan heller inte mäkta att klara sig med en egen administration och de krav som ställs. Det är inte så långa strider som det var när man skulle införliva Vassanda-Naglum, men det finns diskussioner. Det finns tankar om att slå samman Väneryr med Laneryr till exempel. Men då har man ju problemen med, det är ju länsgräns som går emellan Bohuslän och Älvsborgs län och många andra problem. Så 1952 så införlivas då Väneryr också med Vänersborg och staden växer än mer på landsorten. Det är inga större firanden i samband med detta. Det var större firanden faktiskt när man 1945 införlivade Vassanda-Naglum. Det var stort fackeltåg som kom från Blåsutsidan ner och det var stora tal på torget och så vidare. Sammanslagningen 52 går lite mer stillsamt till. Sen kommer nästa stora sammanslagning som många här säkert minns och det är ju det som kommer att ske 1974. Man börjar bereda det långt innan. En stor kommun där de mindre kommunerna då, Frändefors som vi har Brålanda och vi har Västra Tunhems kommuner. Om de då ska slå samman till en stor kommun med Vänersborg då som centralort i Vänersborgs kommun. Och där finns det naturligtvis diskussioner.
Och Västra Tunen var redan tidigare haft en sammanslagning med Vänersnäs som kommer in på 50-talet. Och Vänersnäs blir då en del av Älvsborgs län, så att de har varit med om sammanslagning för. Brålanda Frändefors må väl gå, men den stora diskussionen är egentligen Västra Tunhem. Ska det slås samman? Ska det tillhöra Vänersborg? Eller ska det tillhöra Trollhättan? Eller ska man dela på den här socknen eller kommunen? Och det är många och långa diskussioner om det här. Vissa menar då att man vill vara till Trollhättan, till Vänersborg. Andra menar man ska stycka socknen. Men var ska då sockenkyrkan, ska den hamna i olika kommuner? Och det var mycket diskussion om det här. Men så var det de som sa att bryr inte om var det hamnar. För att Vänersborg och Trollhättan kommer mycket snart att vara en kommun ändå. Så är det ingen betydelse. Och det var de som hade ännu större planer som sa att ja, Vänersborg och Trollhättan, ja, men snart det kommer Uddevalla också. De kommer att växa samman de här städerna rent fysiskt till en jättestad. Det var de som sa det att Trestad är ett sovande lejon, sa någon. Det har inte vaknat, det är 55 år sedan de sa det. Det är inte riktigt vaknat än, men att det sover. Men då blir det så ändå att det blir en sammanslagning och Tunhem kommer då in i Vänersborg också 1 januari 1974. Då blir Vänersborg en mycket stor också utpräglad landsortskommun och också en Dalslandskommun. Det var vi inte tidigare. Då tar vi också steget in i Dalsland med Frändefors och Brålanda och de socknarna runt omkring som ingick i de kommunerna. Vi firar 375 år idag och vi går nu mot detta föredragets slut och också jubileumsårets slut. Vi har firat flera jubileer tidigare. Det första stadshistoriska jubileet, det var lite märkligt, det firade vi 1920. Då firade vi 300 år. Och då kan ni tänka, det stämmer inte riktigt om vi firar 375 år i år. Men skam den som ger sig. Man tänkte så att efter första världskriget så behövde Vänersborg lyftas igen. Vi hade haft de här fantastiska utställningarna med stor framtidstro, som jag sa, så kommer kriget och ser man lite nedstämd, ekonomin är dålig. Men nu vill man lyfta staden igen, anordna en ny sån här slöjd, industri och konstutställning. Kan man då knyta det till ett historiskt jubileum så stärker man ju på något sätt självkänslan, identiteten. Då är det en utav de styrande i Vänersborgs Söners Gille. Han är med i alla föreningar i stan förresten. Han heter Halvor Lydell. Han hittade ett privilegiebrev från 1619 för Brätte. Inte de första privilegierna, men jag sa Gustav II Adolf gav ju lite stödprivilegier 1619 när Göteborg grundades så Brätte skulle komma för sig. Då tänkte man 1919, 1619, vi firar 300 år från de privilegierna. Men så hann man inte klart, så att man gör det 1920 istället. Det är inte så noga. Så man skrev 1620, det hade ju inget historiskt koppling, men i alla fall. Gustav II Adolfs privilegier var i december 1619, så det var nära 1620. 1620, 1920, och då har man en utställning som är förlagd nere till Norra skolans lokaler. Och det är en fantastisk utställning. Om man tittar i de utställningskatalogerna så var båda skolhusen var ju överfyllda med olika typer av hantverkare, konstnärer som ställde ut. Och det var en historisk utställning över stadens historia naturligtvis. Och sen nere vid sjön ner mot badhusparken, där var det lekpark för barnen, där var det tivoli och där fanns en dansbana också. Och ska veta, under några månader här på sommaren 1920 när det var öppet så såldes det 35 000 dansbiljetter. Så det var stort liv här nere vid den här utställningen, så det var som en hel festplats. Man hade biograf, man filmade under utställningen, framkallade filmen och visade filmer från utställningen under utställningens gång. Det var oerhört uppskattat och populärt. Och man hugfäste ju då minnet ute vid Brätte genom att avtäcka den så kallade Brättestenen som fortfarande står kvar där. Som visade då platsen för den forna staden Vänersborg. Men som sagt, 300 år var värt att fira en gång till och det gör man 1944 när det verkligen är 300 år sedan då stadsprivilegierna 1944. Och det är väl kanske det största firandet vi har haft i Vänersborg. Man låter författa två stycken magnifika stadshistoriker över stadens historia. Det skrivs en särskild över Brättes historia. Det görs utgrävningar över Brätte, omfattande arkeologiska utgrävningar så att det här stadsområdet som fortfarande man kan se där ute tas fram. Och då blir ju Södra skolan blir utställningsfält den här gången. Södra skolan, där byggs det då upp utställningshallar, där byggs det upp ett helt område med parkservering, scener och när då kronprinsparet Louise och Gustav Adolf kommer hit och inviger alltihopa så samlas det stora skare människor och det är en folkfest hela sommaren. Och det är så att
De som anordnar utställningen blir förvånade själva, för att när man då annonserar att man ska ordna utställning, bjuder in industrier, så tänkte man sig en lokal utställning från början. Men det kommer industrier från hela Sverige och ställer ut här i Vänersborg. Så man säger, den här utställningen, det är 1944, man anar att andra världskriget kommer snart att ta slut. Och då säger det här är en generalmönstring av vad Sverige har att erbjuda det sönderbombade Europa sen. Och det blir ju faktiskt så. Svensk industri gick ju som tåget efter kriget sen. Så att det här var lite grann av det man kunde se på jubileumsutställningen i Vänersborg. Och här ser vi då den mycket arkeologiintresserade Gustav Adolf här, som står och samtalar med landshövding Rickert, som hade det lugnt och gott i Vänersborg. Han var ju svensk ambassadör i Berlin under kriget. Det var inte en speciellt enkel position. Men nu satt han i Vänersborg, hade det lugnt och gott. Och så Gustav Adolf här, och så var det ju de barn som blev så besvikna, berättade om det här tillfället. Jag träffade någon som sa att han var så liten, så trodde han, oj, här kommer kungen, han har kors på sig och mössa, vad fint. Det var inte kungen, han var ju enklare klädd. Och sen hade Bondeförbundets ungdomsförbund. Det är en grupp, de var ju lite äldre ungdomsförbund då, men det var en grupp därifrån, fotograferade uppe vid Skogshyddan, och det var enormt. De hade sitt sommarmöte här i stan, och de byggde upp en hel tältstad. Det är som Holmängens tältplats, det är fortfarande lite spår av den. Det var stort visdirekt där vi har koloniområde och sånt. Det var en stor tältstad under sommaren 1944. Mängder av unga bondeförbundare som gästade Vänersborg hade sitt möte här, och man hade stor midsommarfest med 4000 deltagare i midsommarstången. Och så fru Ellen Petré, som då tidningsfamiljen Petré, som hade tidningen Älvsborgs läns annonsblad, hon skänker då pengar till den här vackra skulpturen Torgbrunnen, som fortfarande står kvar. 1920 var det Brättestenen, sen är det Torgbrunnen 1944, den kommer upp ett par år senare. Och vi ser då Bojorten, stadens vapen, med den unge mannen, framtiden, som står i fören, och så den äldre mannen, historien, som står bakom. Nästa gång vi firade jubileumsår, då var det 350 år, 1994. Några av oss här i salen vet jag var väl engagerade i detta firandet. Jag hade mycket gott samarbete med er också då, när vi blickade tillbaka på 350 år. Det byggdes en stadsport av gammal modell som sattes vid Edsgatans södra del. Det var ju där som stadsporten en gång fanns. Kungaparet var här 6 juni och firade i Vänersborg. Det var stor uppslutning då, och då gjordes även ett besök här på museet. Och jag kommer ihåg att det var väl 18 minuter de skulle vara här, och så skulle de inte se hela huset, bara några rum. Och så sa kungen, jag vill se alltihop, sa han. Ja, det går ju bra. Och Börje Wiburud, som var kommunstyrelsens ordförande, eller man var fullmäktiges, han ryckte mig i axeln. Måste få dem att gå, så han. Måste få dem att gå. Vi drar över tiden. Jag kan inte kasta ut kungen, sa jag. Så att han var här i, drog över 10-12 minuter, men det fick gå. Och så har vi ett bestående minne också då. Andarnas skepp från det jubileet. Som fortfarande pryder sin plats nere vid Vänerparken. Och nu är vi framme här då. Efter 375 år så firar vi återigen. Så här vacker är våran stad. Vi har bytt identiteter under de här åren, från en krigsskådeplats, garnisonstad, till sjöfartsstad och sjukvårdsstad och ämbetsmannastad. Och det är vi själva som bygger identiteterna. Och du har ju bara gjort några få nedslag. Det är så enormt mycket jag inte har berättat om. Jag har inte berättat ett ord om Karin Klausdotter, hon som födde sitt utomäktenskapliga barn vid Brätte, dränkte barnet och fängslade, som jag lyckades rymma några dagar före sin avrättning. Jag har inte pratat om Claudius Klot, juristen, som var en av Sveriges ledande jurister, som bodde här på 1600-talet och flydde hals över huvud när Gyldenlöves trupper kom in i stan. Jag har inte pratat om Halta Katarina, hon som bodde i fattighuset borta vid Kronobageriet och som förestod fattighuset och var lärare för små barn som också bodde på fattighuset. Inte ett ord har jag nämnt om Kristina Schirman, urmakarenkan, som för att försörja sig och sin lille son Magnus drev ölkrog och servering på Fisketorget. Sven Zetterström har inte hört ett ord om. Han var fattigjon här i stan och var den första som dog i koleran 1834.
Ansgarius Hübinette Kahn sa ingenting om heller. Han föddes i hörnet av Residensgatan och Sundsgatan och slutade sin karriär som hovtandläkare hos Sean och Persien. Johanna Brunsson har jag inte sagt så mycket om heller, som öppnar vävskola här i stan. Hon kommer från Dalsland och öppnar sedan en av Sveriges mest välrenommerade vävskolor i Stockholm på Birgåsgatan. Stina Johansson har inte berättat om, som stod i packmaskinen här borta under många år på tändsticksfabriken och packade tändstickor som gick på export världen över. Jag har heller inte nämnt min mormors mor Gerda. Jag har inte nämnt farbror Gustav och farbror Gösta, mina egna länkar till 1800-talet som inspirerar mig ganska mycket i barndomen. Och det är ju så att det är alla de här människorna som har gått före idag som har skapat det Vänersborg vi har idag. Och vi ska vara tacksamma mot dem. Vi ska minnas dem och hedra dem på det att vi själv kanske blir hedrade av kommande generationer. För att någon gång så blir ju också vi de som levde för ganska länge sedan. Och därmed vill jag tacka för mig. Och har ni några frågor får ni gärna komma fram efteråt sen. Tack för att ni kom hit och tillbringa kvällen med oss. Tack.